Välkommen till den tredje upplagan av Tea Party Shootout. Syftet med den här tävlingen är att träffa nytt folk i golfens roligaste spelform, match. Du lottas in i en stege i din region och målet är att försöka ta sig till den spännande finalen. Där det är en nyhet, för i år avgörs det här på Nya Österåker, designad av Henrik Stensson och Christian Lundin. Och jag har gått runt banan och den är som gjord för den här tävlingen. Så ta chansen att få spela final på en bana som är stängd för allmänheten under första året. Det är ni. Köp din biljett på fiktion.se/webshop. Anmäl dig nu.